Hej mina brodrivänner! Stitching Sandy här igen med nya uppdateringar. Första advent har nu varit. Och vi fick vår första snö i fredags. Och att borsta av en bil full i snö som höggravid. Inget jag rekommenderar. Alltså, problemet är inte att borsta, utan problemet är att nå hela taket. För mig är det jätteviktigt att man borstar av så mycket som möjligt på taket. För åker du bakom en bil som inte har borstat tak, det kan vara livsfarligt. För den bilen blir som en jävla snöstorm bakom. Men det tänker inte personen på, utan de bara, ja men jag måste ju bara se ut. Det är, nej. Du måste tänka på de andra trafikanterna också. Sen att man håller avstånd när man kör. Det fick jag inte uppleva i fredags när det kom 5 cm snö. Utan jag hade någon som hade jättebråttom och låg bak i röven på mig. Och kunde inte ens vänta till den helsträckade linjen var borta. Utan de bara körde ut och gasade på. Alltså det är en sak om du gör någonting mot dig själv, men riskerar du andras liv, du är en riktig skitstövel. Nu har jag sagt det. Hej. Vi börjar mina veckowips. En liten bok. Första var Save the Stitches. Det här såg den ut innan. Jag har hår någonstans i mitt ansikte, runt näsan, och kliar hela tiden. Här är jag nu! Så jag gjorde klart 7 block. Och den här blocken var väl inte så jobbig, men den här blocken var jobbig. Så jag fick ett block helt klart som var jobbig i alla fall. Jag har gjort Save the Stitches loggan. Här i ska vara mina initialer, så SNG, och jag har redan ritat ut den. Det här blocket är ju egentligen inte helt klart, för den ska ju ha en pärla i mitten. Men det ska ha samma pärlfärg i det här blocket, så jag väntar tills den är klar. Så behöver jag inte fästa den jobbiga plasttråden man syr med. Så nu har jag bara 15 block kvar. Jag skulle kunna göra klart den här i år. Men jag känner att jag har inget bråttom med den, så jag vill inte stressa. Det finns inget värre än att stressa fram något fint. Så, sen har vi Cinderella. Så här ska den se ut, och så här såg den ut förut. Nu. Jag gjorde alltså klart sidan. Sida 8 är helt klar. Jag visste inte att det skulle komma mer pärlor här, men det, nu vet jag. På bilden kan man se att det är någonting mörkt här. Men jag har ingen aning vad, men det ska vara så. Och så här ser hon ut med 5 sidor helt klara.
Jag är väldigt, väldigt nöjd. Sen gjorde vi ju en röstning på vilken sida jag ska börja på härnäst. Och då var det sida 1, 2 och 3. Så sida 1 var den som fick mest röster, så det är den jag börjar på härnäst. Den har mycket bakgrund, så jag tror att den kommer gå ganska snabbt att göra. Väldigt nöjd. Just det, Save Stitches var på 83% och är nu på 88%. Cinderella med 5 sidor klara är nu på 16,43. Sen har jag funderat lite på hur jag ska göra med hennes ansikte, för som jag sa i den engelska videon så kom jag ju på att hennes ansikte är ju precis nu nedanför allt hår som jag har gjort. Och hennes hud är ju väldigt ljust. Jag verkar inte vara den världens bästa på att hålla väven rena. Så jag funderar på om man ska göra ansiktet sist, så inte den tråden blir allt för skitig. Jag tror att det är bäst. Och det mest spännande egentligen är faktiskt att se ögonen bli gjorda på en hejd är magiskt. Så. Sen har vi min Harry Potter. Jag tar inga förebilder på denna, utan jag undrar ni hur den såg ut förra gången, så får ni ju då titta på förra videon. Förra videon blir en varannan video, får ni ju se den här. Men här är jag nu. Slottet är helt klart. Jag sänker ner den här lite för jag känner att jag får dra upp massa. Så. Slottet är nu helt klart. Det hänger en tråd där, men den tråden finns i de här också, så den flyttar jag sedan. Sen har jag börjat på tåget. Tåget är uppdelat i 2 sidor. Och sidan bryts typ här. Så just nu slänger jag in alla färger och arbetar ut från sidan så att den här sidan blir helt klar. Det är några färger till som ska in där innan den sidan blir klar. Och sen har vi pentagrammen. Den här är helt klar. Jag vet dock inte vilken nummer den där är. Den här kommer jag inte riktigt så mycket längre ner på, men just den här sidan är inte så långt kvar. Men det fortsätter ju här. Nästa motiv som kommer ut är på den här sidan. Men som ni ser så är den är ju avlång, men den typ kapas här. Nere någonstans kommer den gå in, så det är inte så jättemycket kvar på att göra där. Här så har jag gått in på hela sidan och kommer till sidans kant, och sen ska jag bara arbeta mig tillbaka och fylla i det den ska ha. Sen går jag ner lite och sen ska jag in igen för en annan sida som är här. Jag funderar på snart
flytta ramen, kanske. Jag vet inte. Alltså jag har ju kommit ganska långt ändå för att vara i början av december. Och den nästa del kommer ut 1 januari. Så jag vet inte hur värt det är att flytta ramen en månad. Alltså jag kanske kan flytta så att bara det här försvinner och så kan jag fortsätta jobba här i alla fall. Kanske den här syns också lite på utkanten. Så kan jag göra den gröna delen och så få till sista kanten för det här bladet som är här. Det är mycket tankegångar som går när jag kommer till den här. Sen har vi min 500 strings projekt. Och den här gången var det John Elliot Christmas Angel Sail. Den här har ni sett för länge sedan. Och så här såg den ut innan. Men hon har inte fått komma upp på ett tag. Nu kommer jag dra ner ännu mer för att jag är anfådd av det lilla jag har gjort. Här är jag nu. Så jag tänkte mest bara varje del vill jag göra klart så att det är liksom bara pärlor kvar. Vissa delar har bara pärlor och efterstygn, andra har bara pärlor. Så jag gjorde klart del 1 som är då den här ramen och guldramen som går runt här. Och det hade jag lite kvar att göra. Så del 1 har nu bara pärlor kvar. Del 2 är egentligen denna, men hon har efterstyn kvar. Del 3 är denna. Den är helt klar för den har inga pärlor. Jag tror det här är del 4. Jag satt och broderade och tänkte jag kan slänga in lite pärlor då och då. Bara för att det är så mycket pärlor som ska in. Och jag vill såklart se hur det ser ut. Så jag sydde klart den här delen som jag tror är del 4. Så att det är både vita, guld och vinröda pärlor. Sen när du satt den här pärlan så var det liksom bara, men jag fortsätter att vandra runt. För del 1 har jättemycket pärlor. Så jag kom en bit på den i alla fall. Så hörnet här uppe. Och så lite mer än nästan hela vägen på del 1. På den långa raden. Och sen den här. Jag hade ju bara 2 pärlor. Så jag slängde in dem på vägen. Och så la jag in de sista korsen jag hade att sy fast. Där. Så hon har fått lite jobb. Jag älskar verkligen den här. Den här ser jag som tidning, pdf, så jag kanske tar fram hem den när in i min rotation när Save the Stitches är färdig. Jag har inte bestämt än riktigt hur jag ska göra med de utvalen jag brukar ta.
beroende på år de är startade. Och jag har jättemånga som är startade 2018, så jag kanske får göra någon slags dragning på vad jag ska ta in i veckovippen när det är så pass många i samma år. Kanske. Det var mina arbeten jag gjort. Nu är det vad heter det? Min fabric of the month. Och så här ser mönstret ut. Silence night, all calm och all is bright. All is calm. Ja. All is bright är det på den sista som har gul text. Och jag fick en röd silk till den. Och jag känner att jag inte riktigt kommer att modera denna. Så jag gör en liten extra jul giveaway här och nu. Även om jag sa att jag jobbar giveaway på nästa videos. Men den här är ju här nu, så då får den komma fram nu. Så vill du vinna den här, så kommer jag ha text med regler här. Sätt på något sida. Så följ reglerna där helt enkelt. Så vill du vinna det här mönstret med silktråden. Jag skickar såklart med silken som följer med. Så vill jag höra en rolig julberättelse från, som har hänt er. Den berättelsen som jag har är att min sambo är jätteseg på att beställa i tid. Så jag tror han fortfarande inte har köpt någonting julklapp till mig. Jag är klar med hans julklappar. Så ett år så var han så pass sen, så han visste inte alls vad han skulle göra. Så han i princip handlade godis till mig för nästan 400 kronor. Och han slog in varenda godispåse och godischokladkaka. Så min julmorgon var att sitta och öppna ganska många påsar godis. Och jag påminner honom lite då och då att handla i tid, för jag vill inte ha så mycket godis igen. Dels för mina tänder, jag kommer tappa dem innan jag ens är 50. Och dels för att det inte var så jätteroligt. Det är inte så att det är svårt att handla till mig. Jag gillar det mest kreativa grejer som finns, smyckertillverkning, pussel, måla, rita, korsstygn. Och han har en lista på sin dator med bilder jag har skickat till honom som han kan bara trycka hem. Om han var smart. Så det var min roliga, att få en fan full med inslaget godis. Jag önskar jag hade något roligare, som typ att någon råkar halka och slänga en 2 kilos julskinka rakt över rummet och hamnar i mormors knä eller någonting. Det hade varit något kul. Men det har jag inte. Så. Ge mig din roliga julhistoria. Jag kommer inte dra efter vilken historia jag har, utan jag kommer ju göra number generator, men jag vill ha något roligt att läsa. Så mönster och tillhörande silktråd kan bli er. Ni följer reglerna och berätta.
berättade en rolig historia. Så där. Det var någon som frågade mig vilken storlek på värmen jag har. Och jag har fat quarter. Vilket inte säger mig så mycket i centimeter. Men det här är holy yellow. Och fat quarter är så stor. Alltså jag har min, den här armen är helt utsträckt. Så man borde kunna få plats med alla Mirabilias på en sån här. Och jag tror att man får plats med två stycken Nora Corbetts. Oj, ursäkta. Holy yellow är då en gul väv med, oh, varför har jag hicka? Med mörkare gula fläckar. Min tanke just slog mig att det här ser ut som en nedpissad lakan. Kan inte knipa. Sen har vi Blast Fruit. Och den är lite mer persikefärgad med stink of lemon. Undrar om fat 8 är hälften. Jag vet inte. Jag har fat quarter. Det står FQ på mina små lappar. Så jag gissar på att det är fat quarter. Jag har den större delen av hennes fabric of the month. Man kan välja två storlekar. Så. Det var allt för mig. Jag kommer tillbaka om 2 veckor. Om inte en liten plöttis har ploppat ut. För då kanske det kan bli lite svårare. Jag har nog inget mer speciellt att säga. Ska åka och hämta mat. Som jag alltid gör på måndagar. Ha det så bra. Syns vi sen. Hej då.